Eva Fernvall, apoteket. Vi kan ta ett steg fram här. Gratulerar. Tackar. En mikrofon. Förlåt, du kan få prata också. Så. Hur känns det här då? Jättekul, fantastiskt. Det tycker jag är väldigt mycket ett kvitto på den resa vi har haft med en omreglering. Att ja. Vi faktiskt har lyckats i alla fall något sådär, även om vi många gånger har tvivlat på vår förmåga. Det måste ha varit helt kaotiskt i er bransch. Ja, alltså ett av de värsta tillfällena var när alla apoteken skulle säljas från oss och de som höll i själva försäljningen, omstruktureringsbolaget, ville att alla våra konkurrenter skulle få vårt intranät. Och att vi skulle sköta det. Då trodde jag nästan att min dag var gången. Ja. Jag fattade ingenting. Nej, nej. Och bland de kommentarer från de som har angett apoteket som favorit, de kretsar mycket kring trovärdighet, starkt varumärke, sticker ut bland konkurrenterna. Är det någonting som träffar det ni har tänkt? Ja, trovärdigheten vet vi är ett väldigt starkt del i vårt varumärke. Och det som är svårt nu, det är ju att både vara trovärdig men ändå nytänkande. Alltså att inte bli för ängslig i det trovärdiga. Utan våga också pröva, misslyckas och göra någonting mer utav den här branschen. Vi måste ju faktiskt se att det kommer inte se likadant ut på apoteken imorgon som det gör idag. Nya produkter, nya tjänster, nytt sätt att möta kunderna. Och det är det som är så oerhört spännande att vara med om. Mm. Tack så mycket. Tack. Eva Fernvall. Har ni anställt en helt ny kommunikationsavdelning eller hur har ni lagt upp ert arbete? Nej, vi kom ju in i den paradoxen att vi var också samtidigt tvungna att minska våra medarbetare antalet eftersom vi blev ett mycket mindre företag. Vi gick ifrån att ha 900 butiker till 300 butiker. Så att vi dog ner samtidigt som vi fick de största kommunikationsutmaningarna. Så att det kan man inte säga att vi har varit någon stor grupp, utan vi har varit en, kan man säga, 3-4 personer som har jobbat med både extern och intern kommunikation på ett övergripande plan. Och uppenbarligen gjort det väldigt bra, eftersom då alla i branschen tycker att ni är de som har gjort det här bäst. Ja, det vi kanske har gjort som har varit bra är att vi har haft en långsiktig plan vad vi vill vara på den nya marknaden. Alltså det har inte varit bara någonting att agera utifrån det vi hör just nu, utan liksom tänka vad kommer hända och vad vill vi vara där. Och det har varit viktigt för oss att våga ha den självkänslan med oss in i den nya marknaden. Samtidigt som vi måste hela tiden vara väldigt ödmjuka att det händer så mycket så snabbt nu. Och därmed vara lyhörda för vad behöver vi ändra på. Vad behöver vi ta in för nya sortiment? Hur behöver vi kommunicera framtiden? Ja, för det är klart att det kommer ske en utslagning av olika företag. Alltså allt eftersom det blir mättat på något sätt. Hur tänker ni att ni ska fortsätta synas just i ert företag? Ja, jag tror inte det kommer bli färre apotek, tvärtom. Men det kommer bli färre företag. Nu är väldigt många aktörer, men det kommer säkert att köpas upp inom några år så att det blir färre företag. För oss kommer det vara jätteviktigt att vi samspelar mellan det som sker i butiken, vår e-handel, det vi gör i sociala medier eller på annat sätt digitalt. Att vi är mobila både fysiskt och i den digitala världen. Så att vi inte låser fast oss vid att apotek ser ut imorgon som de har gjort de senaste 30 åren. Och det är en väldigt stor utmaning. Jag tror väldigt mycket på att apotek i framtiden kommer vara en slags upplevelse där du inte bara kommer in för läkemedel utan också för att kunna må bra. Din hälsa kommer vara viktigare och viktigare. Här ser jag apoteket som en väldigt viktig aktör för framtiden. Jag tackar så mycket för det och all lycka framöver. Tack så mycket. Tack.